Du vet vad jag tycker om att bli kallad den lille i mitten. Det är inte... Jag är en vuxen man, jag har familj och barn och nästan avslutad utbildning. Jag kräver respekt. Maria, se mig djupt i ögonen. Du är lika gammal som jag, du är 42. Nej, jag är 41. Ja. Men vad fan? Gåsöd. Ja, om du tar mig också, då är det nästan klarlagt att det är en superkraft. Och då vill jag prata med dig om du har varit på studiebesök i mellanstadiet och typ trillat ner i någon kemikalisk balja. Om det är något sånt som ligger bakom, eller? Men först vill jag... Kan jag göra en liten sån här, lite så här musik? Precis. Och jag kan säga så här, blir det lite fel nu på Kristoffer, så han har ändå levt ett hårt liv i Värmlandsskogarna uppe i Sunne. Så att där kan man liksom... Alltså, värmlänningar är lite svårare än precis, andra. Så säga, han kan, även om de kommer från Lund. Mm. Nu är det spännande. Kom igen då, vad fan säger jag? Okej, 45. 45? Bra, det är bra, ta ingen tid. Jag såg att han ser lite sliten ut. Det är skägget. Skägget också förvirrar. Hur gammal är du? 41. Som han? Ja. Vi är lika gamla, vi ser fan lika gamla ut. Okej, okay.